Hej och välkommen till den åttonde lektionen, tror jag, i klassen 1DV 506 vid Linnéuniversitetet. Idag ska vi ha, som det står här, någon form av liten workshop. Vi ska egentligen lösa två problem. Två olika implementeringsproblem, hur man implementerar klasser. Jag är faktiskt lite orolig för hur det här workshopandet kommer fungera på distans. Men jag kör på som vanligt här i klassrummet, och så får vi hoppas att det på något sätt är givande också för de som är på distans. Jag ska först titta lite grann på multi-display-uppgiften som jag pratade om förra. Det är i stort sett bara repetition, och sen ska vi hantera två problem. Hur man implementerar en klass som beskriver en rektangel, och hur man implementerar en klass int som beskriver ett heltal. Sist ska jag presentera en ny sak som inte har presenterat ännu. Enumeration types, uppräkningstyper, är det. Det är en liten detalj som ibland kan vara vettig. Så det här är väl egentligen nytt. Det här är övningar på hur man skapar egna klasser. Och som den observante studenten kanske har upptäckt redan nu, så är slidesen på engelska på den här lektionen. Vissa slides har jag inte hunnit översätta från engelska till svenska. Det var även lektioner med metoder, och nu är det även den här class design som är på den. Har ni problem med att förstå det här? Bra. Ni kommer få det tufft i ert datavetenskapliga liv om ni har svårt att förstå engelska. Ja. Den här uppgiften känner ni igen. Multi-display. Jag visade. Det här är en uppgift där vi vill att ni ska implementera en klass multi-display, och vi specificerar uppgiften genom att visa hur man använder den. Vi visar hur man kan använda den, och er uppgift är att utifrån det här räkna ut hur den fungerar. Det här som vi gör nu, att skapa egna klasser, innebär ofta att vi har minst två filer på gång samtidigt. Vi har en fil som är något liknande det här, där vi testar klassen, och sen har vi en annan klass, multi-display Java här. I en annan fil där vi själva implementerar klassen. Så en av svårigheterna här är det här hoppet. Vi ska utveckla en klass, men samtidigt måste jag på något sätt förstå hur den ska användas. Om jag inte förstår hur den ska användas, så blir det jättesvårt att implementera den. När jag programmerar en stund, så kommer ni inte behöva de här ledtrådarna. Att implementera klassen när ni gör det, kommer ni samtidigt förstå hur den ska användas. Men till en början tycker jag det är viktigt att hålla isär de här delarna. Vi implementerar klassen på ett ställe, och sen testar vi hur den ska användas på ett annat ställe. Så jag ska försöka ha det här upplägget idag, att börja tänka på hur ska klassen användas innan vi sätter igång med själva implementeringen. Jaha. Sen en annan sak är vad jag tycker ni ska göra när ni har fått en uppgift om att implementera en klass. I det här fallet var det multi-display som skulle implementeras. Den viktigaste frågan är nästan att alltid först fråga vilka fält ska användas. Det blir jättesvårt att göra vilka metoder som ska användas om man inte har bestämt vilken data vi associerar med den här klassen eller den här typen av objekt. Så ni har en frågeställning, bestäm vilka fält som ska användas, och sen kommer det alltid automatiskt en massa set och get-metoder på de där, och sen löser ni de övriga uppgifterna med set och get och manipulerar de här fälten på olika sätt. Så jag tycker att den där ska man sätta dit först. Den där måste man göra för att överhuvudtaget kunna provköra programmet. Vi måste kunna skapa något objekt, och sen börjar man fundera på de övriga metoderna. Så där såg det ut i det här fallet. När ni ska skapa en klass, så det första ni gör är förstås att ni använder Eclipse och skapar den klass vi är intresserade av. I det här fallet var det en multi-display. Ingen main-metod. Det här är en klass som ska användas av någon annan klass, och det är inte den här som är startpunkten i programmet. Lägg till fälten, konstruktorerna, och här har jag lagt till ytterligare en sak, en toString-metod. Jag tycker att det här är det första som ska implementeras i en klass. Nästan vilken klass ni gör, så ska det vara de här sakerna. För det är det här ni behöver för att kunna
skapa ett objekt och kontrollera att det är vettigt. ToString-metoden ska alla klasser ha. De ska skriva ut objektets tillstånd, det vill säga vilka värden som finns i fälten för tillfället. När ni väl har fått de här bitarna på plats, det här brukar vara 5-10 rader kod i er klass multi-display, så skapar ni någonting som gör att ni kan provköra programmet. Många Java-programmerare ger den klassen namnet någonting med main. Det betyder här i den här klassen kommer det finnas en main-metod och det är starten på ett program. Försök hålla er till den terminologin. Så för varje klass, eller för varje program, så måste vi ha någonting som drar igång det hela. Och jag tycker att vi har implementerat fältkonstruktorer och toString-metod. Det första vi gör är att se att allting fungerar. Man försöker så fort som möjligt få ett program som går att exekvera för att se att det rullar på som det är tänkt. Så vi skapar bara en multi-display. Vi använder en konstruktor och skapar ett tomt multi-display-objekt. Vi skriver ut den. Vi skriver ut den med toString på det här sättet för att få se vilket tillstånd den är i. Vilket tillstånd tycker ni den ska vara i? Det var ju två fält som vi tyckte var lämpligt i den här klassen. Det ena var message och det andra var message count. Så det borde väl vara noll och tomma strängen eller något sånt där. Det vill säga en sträng utan något innehåll. Vi testar den andra konstruktorn. Ger han ett meddelande om count. Och sen skriver vi ut den igen. Lägg till några rader, lägg till en metod i multi-display, gå tillbaka till main-metoden och kolla att det fungerar. Små steg framåt och kontrollera alltid att det fungerar. Är ni med det där? När ni har fått alla metoder att fungera, så tycker jag att nu kan vi börja fundera på inkapsling. Det vill säga att vi ska på något sätt skydda tillståndet hos multi-display och se till att den alltid har vettiga värden. Kommer ni ihåg vad vi tyckte var en lämplig check för multi-display? Ja, just det. Den där account-variabeln, hur många gånger meddelandet ska presenteras, bör ju inte vara ett negativt värde. Sen skojade vi lite grann och sa att det är däremot meddelandet kan vara svårt att censurera olämpliga meddelanden. Det blir ett helt annat projekt i det fallet. Är ni med på det? Känns den här ansatsen att angripa ett implementeringsproblem där ni ska skapa en ny klass som vettig? Gör inte för mycket. Försök få någonting som funkar så fort som möjligt och lägg sen till små bitar en efter en. ToString-metoden som skriver ut vad objektets tillstånd är, den bör vara en av de absolut första sakerna ni gör. För det är den ni använder hela tiden för att kontrollera att allting funkar. Dagens första problem, ni där bak kan ni läsa det här. Läs igenom den här texten. Den översta där. Är ni klara? Vi ska implementera en klass rektangel, och som jag har skissat här uppe till vänster så tänker vi oss att det är ett grafiskt objekt som ska placeras på våran skärm. Och vi har en x-axel här nere och vi har en y-axel här. Vi tänker oss både x och y alltid som positiva. Det här är skärmens nedre vänstra hörn. Och vi bestämmer positionen på rektangeln genom att specificera den där punkten. Rektangens nedre vänstra punkt. Så specificerar jag var den ska vara, höjden, bredden
och färgen på den så har jag fullständigt beskrivit den här rektangeln. Känns det okej? Okay? Sen kommer en del egenskaper här som jag vill. Storleken kan betraktas som fix direkt vi har skapat ett nytt rektangelobjekt. Däremot både positionen och färgen kan uppdateras efterhand. Det är lite. Det här ger ledtrådar om vad då? Ja, till exempel det här första att storleken kan betraktas som fix direkt vi har skapat en rektangel. Det gör ju till exempel att set width and set height inte behövs. Vi kommer inte kunna uppdatera dem där. Det betyder också att vi kan göra fälten width och height in i rektangeln som final. Direkt vi har skapat dem så har de fått ett värde. Och de går inte att ändra. Ja. Sista här kommer jag ta upp sen. Man ska kunna fråga, man ska kunna beräkna både arean och omkretsen på rektanger och man ska kunna se om två stycken rektanglar har överlappande areor. Det vill säga att om vi har två rektanglar ska vi kunna fråga dem, överlappar de varandra på något sätt om det. Det här borde egentligen räcka för oss att kunna skapa en klass rektangel med ett antal metoder. De har specificerat vad man kan göra med den här. Sen är det lite grann upp till oss exakt hur det här ska gå till. Färg här. Vi har inte pratat om färger tidigare. Det kommer faktiskt i nästa kurs när vi pratar om grafiska användargränssnitt. Men det finns en färdig klass i Java som heter Color. Ni kan hämta den och säga att ni vill ha en color. Det är likadant som ett heltal eller ett flyttal. Och ni kan tilldela den värden som color black eller color white eller blue eller något sånt där. Ni kan också skapa era egna färger enligt RGB, red, green and blue systemet. Så ni kan skapa en ny color som heter 255-50-50. Det här kommer bli en ljusröd färg. En fråga här. Va? Transparens, det gör den också, ja. Men vi kommer bara i det här lilla exemplet säga att det är tre färger. Ni är med på att man kan bestämma alla färger genom att specificera hur mycket rött, grönt och blått det ska vara. Hur skapar jag vitt? 255, 255, 255. Ja, just det. Jag ska också säga att de använder 8 bitar för att bestämma hur mycket rött, grönt och blått det är. Det vill säga den maximala styrkan är 255 och minsta är 0. Och ska ni ha vitt så ska ni ha lika mycket rött, grönt och blått och maximalt av dem. Så 255, 255, 255 så får ni vitt. Men det har egentligen inte med den här uppgiften att göra. Men det här, de ska ha en färg. Det vill säga att vi ska använda den här klassen. Och vi ska bara ha fält som heter color och vi ska tilldela de triviala färger på det där sättet. Ja. Nu vill jag att ni ska tänka ungefär som i multi-display-uppgiften där. Före ni har sett klassen rektangel så ska ni tänka er, hur skulle en kod se ut där jag först skapar en rektangel med en given storlek. Sedan sätter jag positionerna x, y och color till 100, 150 och color blue. Och till slut så skriver jag ut rektangens uppgifter. Så tänk nu att vi har en klass rektangel. Och ni är i main-metoden och ska göra de här tre sakerna. Hur skulle koden för det här se ut? Ni ska skriva koden. Write down main method code 2. En trivial fråga. Ja. Main delen kan ignoreras. Ja, tänker er att ni är inne i main metoden. Och så ska ni bara, inne i main-metoden ska ni göra de här sakerna.
Vi har inte namngett metoderna ännu, så det här att ni ska tilldela de olika egenskaper, då får ni hitta på helt enkelt lämpliga namn för de här metoderna som gör det ni vill. Helst ska det vara namngivet på ett sådant sätt att en annan person kan förstå vad det är som sker. Så där, har ni börjat ha någon idé om hur det ska gå till? Ja. Skapa en rektangel med bredden och höjden enligt det där. Det borde ju bara vara att vi gör ett konstruktoranrop till new rectangle och så ger vi in storleken på den där. Vi skapar en ny rektangel och vi har en konstruktor som bestämmer att de två parametrarna till den här konstruktorn är bredden och höjden. Det var de saker som var tvungna att bli angivna för varje rektangel när man startar, så det är väl lämpligt att ha en konstruktor där man bara specificerar bredden och höjden. Jaha, vi har nu skapat en rektangel. Nu ska vi tilldela x, y och color olika värden. Vad borde nästa anrop se ut? Ja, vem som vill. Ja, setposition. Setposition och sen... Setposition och skicka in 100 eller 100 och 150. Alternativt. Ja, man kan antingen ge båda positionerna, så man kunde ha en metod som heter, det borde stå då r1.setposition och så är det 100-150. Eller så kunde man ha separata metoder, en som heter r1.setx och en som heter sety och en till metod som heter setColor. Ja. Jag följde den andra, jag vill inte säga... En verklig klass med en rektangel skulle nog ha båda varianterna. Man kan uppdatera bara x och y för sig med set x och set y. Men det skulle säkert finnas en metod som heter set position där man kan uppdatera både x och y i ett enda svep. Print support. Skriv ut rektangelns egenskaper. Hur gör vi det? Någon? Ja, det är inte svårare än så. Vi antar att det finns en toString-metoden och vi sätter r1toString. ToString är det namnet ni alltid ska använda på den här metoden. Några av er har kanske redan märkt att när jag ska skriva ut någonting och det finns en toString-metod så behöver jag inte ens skriva den där. Den exekveras automatiskt, toString-metoden, om ni skickar in ett objekt. Jag kan inte förklara hur det fungerar utan att använda arv, men den har på något sätt ärvt den här egenskapen. Att om det finns en toString-metod så exekverar vi alltid den. Automatiskt inne i printline-metoden. Och som ni sa här, hur man sätter positionen och hur man initialiserar värdena kan ske på lite olika sätt. Eftersom vi har fem olika egenskaper här så tycker jag också att det borde finnas en konstruktor där man definierar alla fälten på en gång. Så ett alternativ för att göra allting det här i ett enda svep är att vi har en annan konstruktor som tar både storlek och position och färg och skapar ett fullt initialiserat objekt och så skriver vi ut det på det här sättet.
Men alla de här metoderna bör finnas i klassen rektangel. Jaha, nu börjar vi få en liten känsla här för hur rektangelklassen ska användas. Vi har på något sätt i vårt huvud gjort det där multidisplay-exemplet där, i alla fall en liten del av det. Då är det dags att börja implementera det. Vilka fält ska vi ha i klassen rektangel? Ja, det var en som svarade här. Han sa bredd, höjd, x och y och färg. Det är de fem egenskaperna som definierar en rektangel. De måste vi hålla reda på. Ska vi hålla reda på omkrets och area också? Om man vill kan man ju hålla reda på dem också. Men då bör vi prata om någonting som vi programmerare eller datavetenskapen i största allmänhet inte tycker om. Och det är redundans. Vi har information som är likvärdig på flera olika ställen. Och det ska vi försöka undvika. Så en sak som omkretsen och rektangeln, de räknar vi ut on the fly när det behövs. Så försök spara så lite data som möjligt och göra beräkningar för nya saker intresserade. Så minsta andelen data som möjligt. Och i det här fallet så kommer vi inte undan bredden, höjden, positionen och färgen. De är helt oberoende av varandra. Så det bör vara privata fält för inkapslingens skull. Allting är heltal, höjden, bredden, positionerna. Och så har vi den här color-klassen som är color. Vilka konstruktorer bör finnas? Man kan i stort sett tänka sig att alla kombinationer av de här skulle väl i något konstigt skäl kunna användas. Men jag tycker den där ska definitivt finnas. En konstruktor där man definierar de här sakerna. Eller den måste vara med den. För vi har sagt att den är fix efter den har skapats, och alltså måste man stoppa in det på en gång. Så det bör finnas en konstruktor som tar positionen eller storleken på den, och så tycker jag alltid det bör finnas en konstruktor där man definierar alla fält. Man sätter dit alla egenskaper och subjektet på en gång. Ja. Print support, det här sa vi tidigare. Jag ser det här print support som diagnostik medan man implementerar klassen. Jag stoppar ofta dit en toString-metod först, och när jag har gjort någonting, allting jag gör kontrollerar jag med att se toString-metoden, hur den räknar ut olika saker. Vi kommer ha set-metoder där vi ändrar x och y och höjden och bredden. Man implementerar någon sån metod och så provar man att se om det funkar med toString-metoden. Så. Tradition i Java, public string to string. Den returnerar en sträng som beskriver objektets nuvarande tillstånd. Och sen är det public set-metoder. Vi vill kunna ändra positionen och färgen. Och så stod det ju texten i början att höjden och bredden var fixa. Så de behöver vi inte stoppa in. Är ni med på det? Så. På det här sättet borde det se ut. Man kan tänka sig, som någon sa här, set x, set y, set color. Men det finns olika varianter som uppdaterar positionen. Move kunde vara en metod där vi bara flyttar ett visst antal x-steg i ena riktningen och y-steg i andra riktningen. Move to kunde vara att vi uppger en ny position på det här sättet. Vi flyttar till en fix punkt. Är ni med på skillnaden mellan de två? Ingen av de här fallen så förväntar vi oss något returvärde, så de är alla void. Jaha, kan ni ta några av de här metoderna? Hur skulle de se ut? Ta move-metoden. Skriv ner hur ska move-metoden se ut. ToString kan ni ta också.
När ni gör toString och move, tänker att ni är inne i en klass som har de här fälten, den har de här konstruktorerna. Så är det bara att ni ska lägga till en klass move där och en klass toString. ToString. Måste man ha int, kan man ha double också till position och storlek? Jag tänker, den frågan här gäller om man egentligen inte borde ha, eller man skulle kunna ha double på positionerna och storleken. Jag tänker mig att vi är ett grafiskt objekt och att det är pixlar vi får och placerar här. Och att vi alltså bara har en ett fönster som ser ut på det där sättet och där ska vi flytta våran rektangel och alltså är storleken är heltal i fallet. Så där löste jag dem. Vi kan hoppa ner till move-metoden längst här nere. Jag vet inte om ni kan se den där bak, men vad man gör med move, det är ju att man tar in förändringen i x-led och förändringen i y-led som inparametrar och sen säger man bara att x-positionen är den gamla x-positionen plus det x, y-positionen är den gamla y-positionen plus det y på det där sättet. Ännu en gång så vill jag säga att jag gör koden mer kompakt här för att den ska få plats på skärmen. Jag tycker inte man ska ha flera fältdeklarationer på en och samma rad. Jag tycker inte heller att man ska bygga till exempel move-metoden här som två satser efter varandra på en rad på det där sättet. Java byggs på höjden, inte på bredden, så skapa en ny rad för alltihop. Det blir snyggast. Jag anger här lite defaultvärden. Jag gör det inte för bredden och höjden eftersom de alltid specificeras vid konstruktionen. Men däremot så säger jag att startpositionen är 0,0 och grundfärgen är vit. Varför tar vi 0,0 och inte 5,5? Det spelar ingen roll. Vi måste bara säga någonstans är defaultpositionen och någonstans är defaultvärden. Och då tycker jag i alla fall 0,0 känns vettigare än 7,7 eller 5,8 eller något annat värde. Är ni med på det här? Man kan... Jag var lite tveksam till faktiskt min toString-metod här. Varför kunde jag vara tveksam över toString-metoden? Den bygger upp en sträng som säger x är lika med x-positionen, y är lika med, och så stoppar vi in den. Bredden är lika med, höjden är lika med, på det där sättet. Jag tycker egentligen inte om att bygga upp längre strängar med strängkonkatenering. Det är bättre att göra det med stringbuilder-klassen. Så när ni ska bygga upp strängar så försök använda stringbuilder-klassen istället. Vad är skillnaden då? När ni skapar en ny, ni har en sträng här. Och så ska ni konkatenera den med en annan sträng. Inne i datorn, vad gör de då? Varje gång ni konkatenerar två strängar så ser han, vad är storleken på den där? Vad är storleken på den där? Sen skapar han en sträng som är lika stor och så flyttar han alla tecken till den där. Så varje strängkonkatenering innebär skapa en ny sträng, allokera minne någonstans och flytta alla tecken. Strängbilderklassen, han behöver inte göra de här flyttningarna hela tiden. Han har en
en annan struktur som gör att han kan bara lägga till dem efter varandra utan att skapa en ny sträng varje gång. Så tänk att ni ska bygga upp en sträng som är 1 miljon lång och ni lägger till ett tecken åt gången. Det blir en jäkla massa flyttningar den gången. Men ni lägger till det sista tecknet, ni ska bara lägga till ett tecken, det miljonte tecknet, så skapar han först en array som är 1 miljon lång och sen flyttar han över 999 element till den där andra och så lägger han till den sista. Längre fram i nästa kurs så ska vi lära oss lite grann hur man mäter tid i Java, och då har vi det här som ett exempel, och då kommer ni få se att bygga upp en sträng som är 1 miljon lång med hjälp av strängkonkatenering eller stringbuilder är en vansinnigt stor skillnad i tid. Så ska ni göra några mer komplicerade strängmanipulationer, visst kan man göra något plus, någon strängkonkatenering här och där, definitivt. Men ska ni, känner ni på att det kommer ske många gånger och bli en stor sträng, så ska ni undvika strängkonkatenering. Ja. Move, ja. Ja, det kommer vi till sen. Det kommer vi sen. Jag kommer sen prata om inkapsling. Till en början tycker jag att ni ska först få ert program att fungera. Stoppa in alla metoder ni vill och se att det fungerar. Sen lägger ni till inkapslingsmekanismen efteråt. Ju mer ni har programmerat, ju mer kommer ni lägga till den på en gång. Men jag tror det är bra i början att dela upp det i olika tapper. Få någonting, först överhuvudtaget få programmet att rulla så att ni kan provköra det. Sen lägga dit de metoder som ni har fått så att de fungerar. Och sen kan ni börja tänka på sådana här saker. Det här kanske inte är den bästa lösningen. Så fixar ni det och också inkapslingen. Hur vi ska skydda fältens värde. Så ta det i etapper. Jaha. Nu är vi tillbaka till hur man använder klassen. Antag att vi har 2 fullt initialiserade rektanglar R. Antag en fullt initialiserad rektangel R1. Skriv ner main-metodkod för att accessa och skriva ut dess nuvarande x-värde, color, area och parameter och omkrets. Vi antar att vi har en R1. Den har fått sitt värde och den är fullt initialiserad. Hur skulle koden se ut för att plocka ut och skriva ut x-värdet, den nuvarande färgen, dess area och dess omkrets? Jaha, hur plockar man ut x-värdet? Nej, ett snäpp till vänster. Ja. Ingen aning. Ingen aning. Vad heter de här metoderna när vi ska plocka ut ett fälts värde? Studenter kallar dem get-metoder, eller så fanns det ett snofsigare namn på dem som hette accessormetoder. De som uppdaterade fältens värde hette mutators. Så
Det är inte svårt. Vi tänker oss att det finns en metod som heter GetX. Vi frågar R1, ge mig din X-koordinat, sparar den och skriver ut den. Och alltså färgen likadant. Vi frågar R1, ge mig din färg, GetColor. Vi fångar upp det i en color-variabel och vi skriver ut den. Color, liksom alla klasser så kommer även color-klassen med en toString-metod. Den kommer skriva ut vilken färg det är. Arian. Ja, vi tror att det finns en metod. Vi tycker det borde finnas en metod som heter GetArea. Och så skriver vi ut den. Och omkretsen. Så vart jag lite lat här och fick lite ont om plats. Så jag plockar inte ut i en variabel. Jag plockar ut den och skriver ut den på en gång. På det där sättet. Är ni med på det där? Get betyder ge mig någonting. Det kan vara ungefär som i X och color här, färg och expositionen, att vi läser värdet från ett fält. Men det kan också vara på det här sättet, arian, vi inne i den här metoden, vad gör vi där? Ja, vi frågar vad är din nuvarande bredd och vad är din nuvarande höjd och så returnerar vi bredden gånger höjden som vårt svar där. Ja. Så. Vi har de tidigare metoderna och nu lägger vi dit accessormetoderna. Get, de returnerar olika saker och de är hemskt korta. Ge mig x-värdet, returnera y-värdet, returnera bredden, returnera höjden, returnera färgen. Returnera bredden gånger höjden, returnera 2 gånger bredden plus 2 gånger höjden. Så omkretsen på en rektangel. Get-metoderna är oftast så här korta. Här är det inte någon inkapsling. Värdet finns redan där. Det ska bara ut. Så det är bara returnera det på kortaste möjliga sätt. Är ni med på det där? Jaha, nu kommer vi till det svåra. Antag 2 fullt initialiserade rektanglar R1 och R2. Först börjar vi med det någorlunda enkla. Hur skulle en R-main-metod kod se ut som kontrollerar om de är överlappande? Antag att ni ska ha en kod som skriver, ni jämför dem på något sätt, om de är överlappande så skriver de ut de är överlappande eller så skriver de ut de är inte överlappande. Jag skriver upp en tänkbar lösning här. R overlapping, vi skickar in R1 och R2, den kontrollerar det. Är det där bra? Är det någon som tycker det är så det ska göras? Va? Nej, det var faktiskt inte så här ni skulle göra. Ja. Ja, den ska returnera en boolean. Det är det, men... På vem anropar ni den här? Om ni hade den där metoden, på vem skulle ni anropa den där? Skulle ni säga åt R1 och skicka in R1 till sig själv på det där sättet? Alltid i sådana här fall, vi håller på med objekt. Då kommer vi anropa ett objekt och ställa en fråga till den. Och frågan kommer vara att vi säger till R1, överlappar du R2? Så det är inte två parametrar. Man kan tycka att det borde vara två parametrar för att jämföra någonting, men det bör se ut på det här sättet. Det fattas någon parentes, tror jag, längst till höger där. Men det bör vara att man ställer den frågan till exempel R1. Är överlappar du? Och sen skickar vi bara in R2 på det där sättet.
Känns det där okej? När det är saker equal eller man vill jämföra saker så är det lätt tänkt att det ska vara två stycken saker som ska skickas in till metoden. Då glömmer man bort att frågan ställs alltid till något objekt. Och alltså är det att vi ställer frågan till R1, överlappar du R2, så skickar vi bara in R2. Nu kommer det riktigt kniviga här. Ja, metodsignaturen här, den är inte så knivig. Hur ser den ut? Vilka fyra delar vill jag numera ha in i signaturen? Ja, men en metodsignatur. Jag har ju faktiskt givit ett exempel här. Public, dess modifierare, om den är synlig eller ej, är en del av signaturen. Var den returnerar. Boolean, var det någon som föreslog här, det tycker jag är rätt. Och namnet på den, is overlapping, har jag givit här. Och in-parametern som är en annan rektangel. Visst kunde man ha skickat in den andra rektangens position och storlek. Men varför inte skicka in hela rektangeln? Och låta metoden sköta om det där inuti. Är ni med på det där? Så jag tycker den bör se ut på det där sättet. Det är en fråga man ställer till en rektangel. Överlappar du någon annan rektangel? Så vi skickar in den andra rektangeln som vi vill jämföra oss med. Nu är det inte programmering längre. Vi har en rektangel A. Vi har en rektangel B. Båda har en position och båda har en höjd och en bredd. Kan ni säga när de överlappar varandra? Några villkor eller bara i ord ge regler som vi ska kontrollera för att säga att de överlappar varandra. Eller, nu ger en ledtråd i alla fall som jag tänker, när de inte överlappar varandra. Ett hörn finns inne i den andra. Den där rektangeln överlappar ju den där. Den där överlappar den där, va? Om det finns en punkt X och Y som finns i bägge, då tänker du att vi skannar alla pixlar på hela skärmen och kontrollerar alla dem. Det är ett rätt svar, men det är inte så effektivt om de finns i båda. Ja. Widthen. Eller var det positionen? B.i plus B.i. Kan du försöka uttrycka... Större än A.i. Jag kan inte säga att det är rätt eller fel. Kan du i ord uttrycka din tanke? Alltså, tänk dig exponaten på B. Exponaten på B. Jag tror du är på rätt väg. Så här tänkte jag. Ja, det här var, jag slängde ur den här uppgiften och sen skulle jag prova den. Och det var besvärligare än jag trodde det här, ska jag faktiskt säga. A och B överlappar inte om A är helt ovanför eller helt nedanför B. Eller A är helt till vänster eller helt till höger om B. Är ni med? Att om det här, alla de här sakerna är sant.
Nej, om någon av de här sakerna är sant så överlappar de inte. Om jag kan visa att A ligger helt ovanför B, då kan det ju aldrig överlappa. Kan jag visa att A ligger helt nedanför B så kan den inte heller överlappa. Kan jag visa att A ligger bortanför eller däråt. Det där var min tanke. Jag hoppas den är rätt. Så det här var uttryckt i ord. De överlappar inte om det här, något av de här sakerna stämmer. Och sen är det bara att försöka översätta det här till Java-kod. Rektanglarna A och B överlappar inte om det här gäller. A ovanför B. Det betyder att AY, det vill säga den här punkten, är större än BY plus Bs höjd. Den där punkten. A nedanför B betyder att AYs position plus dess höjd är mindre än nedre vänstra hörnet på B. Och så gör jag likadant på X-led på det där sättet. Sen är det bara att koda in det. This above below R. R in parametern heter R. Y-positionen ska vara större än den där, eller Y-positionen plus dess höjd ska vara mindre än den andras Y-position. Det är en fråga. Sen är det höger eller vänster om. En till fråga. Sen räknar jag ut not overlapping, så är det det ena villkoret eller det andra. Och sen var ju svaret om de överlappar, så jag negerar det där när jag skickar tillbaka det där. Var det ungefär begripligt? Den här, ibland när man programmerar så är det så här. Saker som man tycker är enkelt, man sätter sig ner och tänker det här fixar jag på 5 minuter. Så ju mer man programmerar och ju mer man tänker så blir det svårare och svårare. Man vet aldrig var svårigheterna ska dyka upp. Enkla problem kan bli svåra och saker som är svåra, får man bara rätt i det så kan de plötsligt lösas på 5 minuter. Så. Jaha, nu har vi fått allting att fungera. Vi har gjort lite testkod. Egentligen ska inte jag kalla det testkod. Vad är testning i Java? Va? Debugging. Testning är ofta en speciell grupp programmerare som håller på med testning. Och deras enda uppgift är att hitta fel i koden. Så vad vi gör här är mer att demonstrera att det fungerar eller något sånt där. De skriver 100 testfall för att verkligen säkerställa att allting fungerar. Våra demonstrationsprogram här, det är mer för att visa att det funkar på något sätt. Inte för att verifiera att det funkar i alla tänkbara fall. Men jag kommer använda testkod i alla fall. Men testning har en speciell betydelse i programmering. Okej, vi har fått någonting som vi tror fungerar, som vi är ganska nöjd med. Då kommer vi till sista delen, inkapslingen. Vilka delar bör kapslas in? Variabler. Vadå variabler? Till exempel när du sätter x och y-koordinat. Ja, det påstående från publiken här är att vi ska kontrollera variablernas värden. Först och främst, variabler är någonting som finns inne i metoderna. Jag tror du syftar på fälten, va? Just det. Då använder vi fält som vår vokabulär. Och sen är det ju att många av dem ska vara positiva. Hur gör vi vår kod för att säkerställa att det här blir så? Först och främst ska vi säkerställa att x-positionerna och höjden är alltid positiva. Strategin är, först och främst, kanske ni tar för givet nu och då är det bra. Ni ska ta det för givet. Alla fält är privata. Det är det första villkoret för att kunna hindra att de får felaktiga värden. För varje fält kontrollera att
kontrollera att de är större än 0 i varje set-metod. Nästa steg, vi inför en sån check. Och sen, alla interna uppdateringar av fälten. Överallt i koden där vi ändrar fälten så anropar vi set-metoderna istället. Istället för att skriva sådär som vi kanske gjorde i move-metoden så kommer vi säga set x och skicka in den där värdet istället. Vi skickar in den där och så sköts allting. All check sköts i set-metoderna. Så varje gång vi uppdaterar fälten i någon metod någonstans i våran klass så ersätter vi att skriva till fälten på det här sättet med anrop till motsvarande set-metod. Det är det enklaste sättet. Ja. X och y-positioner kan vara negativa. Nej, jag sa i början att jag tänkte det som grafiska objekt på skärmen och att nedre vänstra hörnet är origo. Alltså är vi bara i första kvadranten, som det heter. Ja. Ja. Så det där är det vi ska göra. Och det blir uppdatera set-metoderna på det här sättet. Eftersom alla checker i det här fallet var att kontrollera att den är positiv så har jag gjort en privat metod här som jag i alla set-metoder så anropar jag den här. Jag får ett värde in som inparameter här. Jag skickar iväg den med någon lämplig text. Här inne så kontrollerar vi om värdet är mindre än 0 och om det är det så skriver vi ut ett felmeddelande på det sättet och returnerar false. Om det är okej så returnerar vi bara true. Så här inne, om vi skickar in ett positivt x så kommer vi få true här uppe och alltså uppdaterar vi fälten på det där sättet. Annars hoppar vi över den där raden och de får ett felmeddelande. Jag har sagt på förra lektionen att vi kommer införa exceptions senare, men tills vidare tycker jag att det är den här ansatsen ni ska använda. Upptäck ett fel, skriv ut ett felmeddelande och ignorera försöket till att uppdatera den där. Frågor? Vi fortsätter. Nästa uppgift är en ganska konstig uppgift tycker jag, men den är nyttig i objektorienterad programmering. Vi ska skapa en klass som heter int som representerar ett vanligt heltal. 7, 23, minus 5. Och den ska ha stöd för de vanliga aritmetiska operationerna. Plus, minus, multiplikation och division. Den ska också ha stöd för att man kan jämföra storleken på två heltal och kontrollera om de är lika. Sen kommer sista där. Att vi kan anta att när ett integerobjekt har skapats så kommer dess värde aldrig att ändras. Så vi ska implementera en klass int och den ska bete sig som den primitiva typen int. Först och främst, hur ska vi använda den här klassen? Hur ska ett scenario se ut att vi använder den här klassen? Jag tror vi måste börja där. Sen kommer ni se att många metoderna är triviala. Det objektorienterade tänkandet som är lite svåra här. Och sen ska vi gå igenom de vanliga. Vilka fält ska användas? Vilka konstruktorer ska användas? Vilka metoder ska användas? Inkapslingen och sånt där. Ni kommer att se att koden är ganska kort för var och en av metoderna här. Men det är ett visst objektorienterat tankesätt jag är ute efter här. Också. I labb 4 så ska ni skapa en klass som heter fraction, bråktal, som hanterar A genom B. Lite mer komplicerat än det är, men det är samma tankesätt. Ni ska kunna skapa ett bråktal som är 3 genom 7 och ett annat bråktal som är 4 genom 9. Och ni ska kunna multiplicera dem och addera dem och göra sådana saker. Så det vi gör här är en mycket enklare variant än den, men metoderna kommer... signaturen och sånt där och hur man använder dem kommer vara i stort sett lika. Ja. Kan skriva ut i fractions också. Vad säger du? Kan skriva ut i fractions också. Adderar ni två bråktal, vad får ni då? Ett bråktal. Adderar ni en halv och en tredjedel så får ni ju tre fjärdedelar. Ja, det var så jag tänkte. Ja.
Så här använder vi primitiva typen int. Jag skapar en int-variabel n1 som har värdet 1, n2 som har värdet 2. Jag adderar dem och sparar en variabel som heter sum. Och dividerar dem och sparar en variabel som heter div. Sen kontrollerar jag om den ena är större än den andra och skriver ut någonting. Och om de är lika så skriver jag ut någonting. Om vi nu hade en int-klass. Hur skulle motsvarande kod se ut? Vi ska ha objekten är int. Skriv ner koden. Första raden här. Kan vi ta? Vi kan kanske ta den. Hur skulle första raden se ut? Något försök? Ja, vi ska skapa ett nytt variabel av typen int, så det måste ju stå int n1. Och nu ska vi tilldela den ett värde 1. Och då kommer det vara ett objekt som representerar värdet 1, så då skriver vi något sånt där. Vi har en variabel av heltalstyp, n1 av typen int, och sen ska vi ge den ett värde. Då måste vi tilldela den något objekt, och då borde väl konstruktorn lämpligtvis ta värdet 1 som ingångsvärde där. Är ni med på det? Då tror jag ni kan lista ut hur nästa rad ska se ut också, genom enkel mönstermatchning här. Så borde det stå n2 är lika med new int 2. Den där raden då. Int sum är lika med n1 plus n2. Sidan på n1 punkt sum n2 inom parentes. Vi kommer där till sum. Är lika med n1 sa du. Punkt sum. Ja, om sum är metodens namn. Ja. Punkt n2. Vad säger ni andra om det där? Jag tycker det är jättebra. Jag kallade han plus, men det var väl någonting smaksak vad man kallar det här. Det jag var rädd för var att ni skulle ha någonting som hette, som såg ut på det här sättet. Om man inte är objektorienterad programmerare, man ska göra en operation på två stycken objekt, så brukar det kännas naturligt att ha en metod med två inparametrar som utför det där. Men nu är vi objektorienterade och kommer ihåg att vi måste alltid göra det på någonting. Och alltså är det den där lösningen som jag kommer förorda. Vi säger åt den ena, lägg till n2 till dig själv på det sättet. Plussa ihop dig själv med n2. Ska det här uppdatera n1 eller n2? Vad ska ske inne i metoden? Ska du returnera ett värde? Ett värde av vilken typ? Int. Vilken? Stora int. Så inne i den här metoden ska vi plocka ur värdet ur den där som är 1, plocka ur värdet ur den där som är 2, slå ihop dem till 3, skapa en ny int och returnera den. Är ni med på det? Int plus int ska ge ny int, och likadant blir det här. Så den där metoden, den där raden där vi delar n1 med n2 ska vara n1 div. N2. Vi anropar N1 och säger åt dig att dela dig själv med N2. Det här då.
Om summan är större än N1, vad skriver vi innanför if-parentesen där? Vad ska vi uttrycket? Ja, något sånt där tycker jag. If sum is larger than N1. Så gör vi någonting. Kom ihåg alltid det här att alla operationer, alla metoder, de riktas till en av dem. Så vi måste se, vi tycker N1 plus N2 är en helt symmetrisk operation där. I vårt objektorienterade fall så kommer vi få bryta symmetrin och säga att det är den ena som lägger till sig till den andra. Vi säger åt den ena, addera ditt eget värde med värdet i den där. Vi säger, frågar den ena, är du större än den andra? Alltid att vi anropar det på någonting. Så inne i metoderna så kommer vi ha, vi är inne i ett plusobjekt. Vi får in ett annat plusobjekt. Vi plockar ut dess värde. Vi plockar ut vårt eget värde, slår ihop dem och returnerar ett nytt objekt. Och likadant här. Vi är inne i ett int-objekt, summan i det här fallet. Vi får in en annan, vi plockar ut dess värde. Vi jämför det med vårt eget värde och returnerar true eller false beroende på storleken där. Sista där då. Hur skulle, om summan är lika med N2 och gör följande se ut? Ja. If sum. Ja, det kommer vara något liknande. Om sum is equal to, kan den heta här något sånt där. Så gör vi någonting med på det här sättet. Det är det här, översätta någonting som ser ut på det där sättet till det mer objektorienterade som är själva nyckeln i den här uppgiften. Koden kommer ni se är hemskt enkel. Så. Något sånt här tänkte jag att det skulle göras. Vi inför två variabler i1 och i2. Vi tilldelar de två värden. Och eftersom värdena är inte är en klass så kommer värdena vara objekt. Vi ger dem dess startvärden och dess konstanta värden i konstruktorn. Vi plussar ihop dem med en plusmetod och en divisionsmetod. Vi måste komma ihåg att vi alltid riktar oss till en av dem och säger till i1 addera ihop. Vi säger åt i1 addera ihop dig själv med i2. Dela dig själv med i2. Och likadant här. Vi frågar den ena, är du större än någonting? Är du lika med någonting? Så. Det här innebär att vi kommer ha en konstruktor som heter. Nej, det här kommer innebära i1 plus i2 att vi har en metod med den här signaturen. Den är publik, annars kan vi inte använda den. Den returnerar en int och den tar en annan int som inparameter. Is larger than, den är publik, den returnerar ett boolean. Den heter is larger än, det är fel stavat där. Och den tar en annan heltal som inparameter. Känns det okej? Jaha, fram med papper och penna. Det här är ju flera saker ni ska göra, men jag kan säga att det är inte lång kod ni behöver göra här. Men skriv ner nu hela klassen int. Eller i alla fall de där sakerna.
Hur går det för er? Så här var min kod. Ser eran ut något liknande? Jag valde att göra fältet final här eftersom det är konstant. Konstruktorn tar en in-parameter, en, och vi uppdaterar värdet val där. Value kanske jag borde ha skrivit det. ToString-metoden som är diagnostikmetod, den skriver ut int-parentes och så det aktuella värdet och en till parentes. Så varje gång man skriver ut en int så får man den på den där formen. Man kan väl tänka sig att den som använder den här int-klassen även kan vara intresserad av vilket heltalsvärde det är objekten representerar, så det kan finnas en metod som heter getValue. Som returnerar en int, och allt den gör är att returnera det aktuella och även det konstanta värdet. Sen har vi de här metoderna som vi pratade om tidigare, plus och is equal to. De tar en annan int som inparameter. De lägger ihop dess värde. Nu plockar vi ut fältet från den, en val, så det är ett heltal med vårt eget värde. Räknar ut den. Vänta en sekund. Och samtidigt, när vi är klar med det där, jag kunde ha gjort det i två rader och räknat ut det som ett heltal och sen skapat en new int med det där värdet. En fråga. Det kan väl stå this. Just det. På den här punkten, frågan är, vi kunde ha stått this val istället för val här. Ja, då hade vi anropar den som jag gjorde här borta. Vi anropar den på ett objekt och skickar in den andra. Så när vi kommer till exekveringen till den här metoden så är vi inne i N1 i det här fallet som har ett värde 1 i det här fallet. Det vi gör här är att vi plockar ut, vi säger 1 plus den som koms ins värde, 2 var det väl i vårt exempel. Vi räknar ut det där till 3, heltalet, det vanliga heltalet 3. Och sen skapar vi en ny heltalsobjekt och säger att den ska ha värde 3. Och det är den vi returnerar för den som där som ska komma ut. En del tycker att det blir tydligare när man skriver disväl. Den säger, istället för att låta det vara underförstått att väl är det aktuella objektets värde, så är det en del som tycker this.väl är tydligare. Då följer vi alltid den här syntaxregeln som säger att vi frågar någon specifik. Så this är det, den vi är inne i när vi exekverar koden. Och is equal to. Den ska returnera en boolean, så allt jag gör är att jag frågar, är mitt värde lika med ens värde? Det här är alltså inte objekten utan heltalsvärdena, de vanliga heltalerna. Så vi jämför det värdet med det värdet och vi returnerar svaret, vilket den är på det sättet. Känns det begripligt det här? Jag tror det är i labb 4 så ska ni göra likadant med bråktal. Konstruktorn här kommer vara fraction eller vad den heter. Den tar då nämnaren och täljaren. Och sen ska ni, måste ni komma ihåg hur man multiplicerar och dividerar och adderar bråktal med varandra. Men det sitter väl i ryggmärgen sen mellanstadiet på er, hoppas jag. Men var det i labb 4? Vad säger du? Var det i labb 4? Jag tror det är i labb 4. Eller så är det i första labben i nästa kurs. Den kommer i alla fall. Kanske det är, vet inte. Kanske det är i den här labben. Den kommer i alla fall, det är jag säker på. Är ni med på hur det här funkar? Så. Den hoppar vi över. Den har vi pratat om tidigare. Ja. Före vi slutar vill jag införa ett nytt koncept i Java. Jag har sagt att en klass består nästan alltid av fält, konstruktorer och metoder. Men det finns lite andra skapelser. En av de skapelserna är en uppräkningstyp. Enum heter det i Java. Så här inför jag ett nytt koncept. Någonting som är en uppräkningstyp.
Jag säger att uppräkningstypen heter SV-grade och den har värdena U, G och VG. Här definierar vi någonting nytt. Vi säger att det finns någonting som är en SV-betyg och den kan bara ha värdena U, G och VG. Det här är bra att ta i sådana här fall. Vi har någonting som bara kan anta ett visst antal värden och istället för att koda det första som ett och den andra som två och den tredje som tre så inför vi en uppräkningstyp. Veckodagar. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Så här saker. Det här skapar en uppräkningstyp som heter det där och som har de här värdena. Sen kan jag använda det på det här sättet. Jag inför en SV-grade, en betygsvariabel G och säger att den ska ha värdet G. Det här är typen, det här är en variabel och nu ger jag henne ett värde. Och jag kan bara ge henne de där tre värdena. Försöker ni göra något annat, försöker ni tilldela den här variabeln någonting som inte är UG eller VG så kommer kompilatorn säga att det där är fel. Ni skriver ut den, då kommer det stå G där. Sen kan man faktiskt iterera över alla möjliga uppräkningstyper. Så det jag gör här är att jag säger för varje tänkbart betyg B i den här. Den kommer iterera tre gånger. Den kommer iterera tre gånger och plocka ut U, G och VG på det där sättet. Då säger jag om värdet är U så skriver vi fail. Annars om värdet är G så skriver vi pass. Annars skriver vi pass with distinction på det där sättet. Är ni med på det? Vi har i stort sett gjort alla trick man kan göra med dem i sitt enklaste fall på det här sättet. Ni ska ha någon uppgift, jag vet inte vilken labb det är på, med någon kortlek. Och då är det ju lämpligt att ha uppräkningstyper. Ni säger att de enda tänkbara färgerna är klöverspader, rutor. Vilken glömde jag bort? Klöverspader. Hjärter. Och ni säger att de enda tänkbara värdena är 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, knäckt, dam, kung eller något sånt där. Då har ni på något sätt definierat alla tänkbara värden på alla de storheterna, vilken färg det är och vilken valör det är. Ja. Förut, i andra programspråk som inte hade det här, då var det vanligt att man i dokumentationen skrev att från och med nu så är G alltid värdet. U är värdet 0, G är värdet 1 och VG är värdet 2. Man körde en heltalskodning av det. Och sen var man tvungen när man programmerade att komma ihåg att G var 1 på det där sättet. Men nu sköts det genom den här konstruktionen så slipper man hålla på och införa egna heltalskodningar av de olika värdena på det här sättet. Så det här kallas på engelska enumeration types och det heter på svenska uppräkningstyper. Och det är storheten med ett fixt antal möjliga värden. Så till exempel i en kortlek så har vi färgerna. Ja, vad är det på svenska det här då? Ruter. Klöver. Och vi har veckodagar, måndag, tisdag, onsdag på det där sättet. Och i Java så säger vi jag vill ha en uppräkningstyp. Det där är ett nyckelord i Java. Det är ett sånt där reserverat ord. Och nu säger jag att den ska heta season och så inför jag vinter, vår, sommar och höst på det där sättet. Alla tänkbara värden. Och sen kan jag jobba med dem så där anger jag ett värde och så har jag variabler som kan hålla något sånt där värde. Jag kan fråga med de values där för varje säsong S, för varje tänkbar säsong S betyder ungefär det där. Ge mig dem en åt gången. Han kommer skriva ut dem på det där sättet. Ja. I det här exemplet som jag hade här så har vi more class. Det här är ett exempel som kommer till dagens lektion, enum.java. Jag har inne i klassen här deklarera min uppräkningstyp på det där sättet. Och sen använder jag den här. Det går jättebra.
Problemet är att ifall ni i någon annan klass ville använda den där så syns inte. Den är bara, den finns bara in i klassen här. Vill ni göra en uppräkningstyp som ni kan använda i flera olika klasser, så egentligen så får ni skapa en helt ny fil som kan heta SVGrade. Och så stoppar ni bara in den där raden och ni skriver public där istället. Då är det som vilken klass som helst. Den finns där tillgänglig för er. Ligger den i samma folder som er övriga kod, så kommer den finnas tillgänglig för den. Man kan göra lite mer med uppräkningstyperna. Här har jag ett annat exempel på samma tema. Men jag har i en separat fil som heter swedishgrade.java, så har jag stoppat in följande kod. En uppräkningstyp, SwedishGrade, den har värdena U, G och VG, men här har jag också stoppat in liten beskrivande text till den på det sättet. Sen måste jag säga att beskrivningen är en sträng. Implicit, vi kommer aldrig se det, men implicit så finns det en konstruktor. Det här kan egentligen ses som tre stycken konstruktoranrop som säger att vi skapar en num som heter U med det här värdet, en som heter G med det här värdet. Så det är egentligen tre anrop till den där konstruktorn som vi gör. Som sparar de här beskrivningarna i den där strängen. Och nu lägger vi till ytterligare en egenskap här. Man kan fråga uppräkningstypen, ge mig din beskrivning och returnera den där. De har en egen liten syntax, uppräkningstyperna, när man börjar lägga till sådana här saker som är lite svåra att förstå till en början. Jag använder dem inte så ofta, så jag måste säga att i min vanliga programmering när jag ska ha en uppräkningstyp, så är det faktiskt det här exemplet som jag letar reda på och titta hur jag gjorde på den här lektionen. Och sen tar jag den där och modifierar den efter mina behov. Om vi ville ha U är fail och så vill vi stoppa in en siffra där. Fail är mindre än 50 poäng, så vi säger gränsen för det är 50 och gränsen för det där är 75 och för det där är 100. Hur skulle vi ändra koden, tror ni, för att kunna stoppa in en parameter till? Och kunna fråga en uppräkningstyp, inte bara din beskrivning utan också din betygsgräns. Ja, det ska vara ett kommatecken här och så stoppar vi in värdena där. Och vi skulle stoppa in en till parameter i konstruktorn där och säga betygsgräns, heltalsparameter där. Och vi ska ha till fält där och vi ska stoppa till en till metod här som säger ge mig betygsgränsen eller något sånt där. Så det här är ett lite mer komplicerat exempel och det här har jag lagt i en separat fil. SwedishGrade, där ligger bara den där koden och sen kan jag använda den i någon annan fil. Nu har jag ytterligare en separat fil, GradeMain här, som använder uppräkningstypen SwedishGrade. Så vi är inne i en vanlig main-metod och jag kontrollerar att allt fungerar här. Jag skapar en SwedishGrade-variabel och säger att den har värdet G och så skriver jag ut den. Då skriver den G där. Sen för varje tänkbart betyg, Swedish grade, ungefär det där, så säger jag skriv ut ditt betyg och skriv ut beskrivningen med en pil emellan. Så då kommer jag skriva ut U, fail, G, pass, BG, very good på det där sättet. Våra studenter från England, de tror VG betyder very good. Det. Och jag låter dem tro det. Det funkar ganska bra. En fråga här. Ja. Du menar som vi hade i första exemplet. Du har, här, att jag stoppar in den där. In i en annan klass. Nej, jag tänker arv. Arv? Alltså kan du arva ett enum? Ja, det kan du. Ja, frågan är om man vid en situation av arv kan subklasserna kan ärva enumtypen från sina superklasser. Det var något sånt du menar, va? Då säger jag ja, det kan man göra och så säger jag det kommer i nästa kurs. När vi börjar prata om arv.
Men generellt sett, subklasserna får alla egenskaper från superklasserna. Om de är protected eller public. Om de är privata så når vi dem inte. Nog om det. Det tar vi på pausen ifall vi ska fortsätta diskussionen. Är ni med på hur de funkar? Det är lite konstig och knölig syntax. Det stämmer inte riktigt med vad vi var tidigare. Men om ni bara tänker det här som alltså, ett konstruktoranrop. Och det här som konstruktorn som anropas, så blir de här andra sakerna mer begripliga. Det var allt för idag. Några frågor? När har vi nästa lektion? Är det på måndag eller på onsdag? Är det det? Jag är inte säker. Kolla i schemat. Kämpa på med labb 3. Hej då! Frågan här. Från och med i fjol så skippar vi Swing och använder det nya Java FX. Så det blir bara Java FX i nästa kurs. Det är alltså i kursen som börjar efter jul. Vi börjar med grafiska användarsnitt och vi använder Java FX. Vi försöker oss hålla oss up to date här.